Länge sedan vi gjorde en kort film, men nu gör vi en nu då. Välkommen till hotellrummet i... vad fan är vi? Östersund. Imorgon ska vi besöka Guldgalan. God morgon. Blå himmel idag. Man ser det inte, men jag ser det. Det är ganska stort teater alltså. Ja. Det kommer att bli fullsatt. Vad kul. Det är ingen som tror att jag gör det här. Så jag måste bevisa det med att göra så där. Ja, men tack. Tack för förtroendet. Herregud, du får ingen flyg och du får ingen ström. Det är fett bra. Man ska ha såna här challenging grejer. Man blir stark av det. Du gjorde det kanonbra, verkligen. Ja, men gud. Det funkar bra. Fantastiskt. Du ska säga vad du tycker om dagen, du som är chef. Chefen tycker att dagen med Leo och Razak har varit underbart bra. Vi har både skrattat, vi har gråtit och vi har jobbat tillsammans i mörkret för att både höra och se Lea, men det var fantastiskt trevligt. Tack så mycket. Välkommen åter till Östersund och Jämtland. Tack för förtroendet. Och så kan du ju peka på vad som väntas här. Nu ska ni få en chock här. Då har vi beställt en transport till Lea nu, ut till flygplatsen. Som en liten limousin att transporteras. Ta ett glas champagne som avslutning på dagen. För ett gott utfört arbete. Ja, då får jag tacka. Så får vi avsluta med ett litet handslag i bild sådär. Det är alltid artigt. Tack för förtroendet.